Vi sitter med Joakim Nordstrand. Du är akademichef för Timrå IK. Beskriv din arbetsroll. Akademin i Timrå är rätt stor. Den börjar väl egentligen i Tre Kronors hockeyskola. Vilken jätteviktig del som vi har. Där vi får in spelare från början. Så rekryteringen till hockeyskolan är jätteviktig. Sen sträcker den sig hela vägen upp. Hela ungdom, båda juniorlagen och även damlaget än så länge. Hur ska du beskriva den här gångna säsongen? Men det måste man säga att den avslutas ju på ett roligt sätt med J20 som tar ett brons ner i Nyköping. Så att, det är väl framförallt det som ligger närmast på näthinnan nu. Och J18 spelar slutspel. Hur smäller du deras säsong? Ja, precis. Så vi tar ju J18 säsong så är det ju, stora målet där är ju alltid att ta sig till nationell efter jul. Och det gjorde vi. Där uppnår vi det målet. Sen vi lider en hel del av skador och sjukdomar under säsongen också. Det är lite segt, så att, det har vi jobbat mycket med. Sen går vi in i slutspel och får möta Södertälje. Vi gör kanske inte någon bra bortamatch, men här hemma ger vi dem en rejäl utmaning i alla fall. Men räcker inte riktigt till, så att, det är väl lite surt att åka ut i första omgången. Om man kollar på juniorlagen, har man uppnått sina målsättningar som man hade inför säsongen? Ja, men lite som jag sa, J18 där, framförallt möta eller nå nationell eller efter jul, det gjorde vi. Sen har vi J20, spelat stundtals briljant hockey tycker jag. Man har gett bort lite matcher, vi har pratat mycket hedersamma förluster och det är lite jobbigt. Men det är svårt att sätta ut, spelat bra hockey, gett bort lite mycket matcher. Sen får man ihop det jättebra, slutet på säsongen. Vi blir valda av ettan Mora i slutspelet. Och slår ut dem, två raka. Sen väljer tvåan Luleå och vi slår ut dem med 2-1 i matcher. Vilket gör att vi kommer till semifinal. Och väl där så åker vi ut mot Leksand. Men sen så blir vi mot Djurgården i bronsmatchen. Och får med oss en medalj hem. Och det är första medaljen på 38 år i J20. Så det är väl jättebra måste jag säga. Men sen tycker jag väl vi pratar mycket om resultat så. Det viktiga är egentligen utvecklingen på spelarna och där tycker jag vi ser flertal spelare som tagit stora kliv i år. Så att det är också roligt. Och inför nästa år, vad blir nya målsättningarna? Ja, nu måste vi sätta stavarna här och sätta oss ner ordentligt och se vad vi ska för målsättning. Men det är klart på J18 så vill vi ju nå nationell efter jul, så är det ju. Men sen är det ju viktigt med utbildningen som vi håller på med, att få spelarna att ta nästa kliv. Så att, och i år har vi haft rätt mycket spelare upp i A-laget också, så det är klart att det är väl någonting vi vill se nästa år också från J20. Men då gäller det också att de tar nästa kliv och närmar sig den gruppen. En fråga som har ställts på sociala medier de senaste dagarna är läget kring J20s ledarstav. Mm. Ja, det är väl den, vad ska man säga, det har väl växt fram gemensamt under säsongen mellan mig och Martin Velsanne att vi skulle gå skilda vägar. Och nu har vi hittat en ny stab med Linus Fagemo och Tim Frölander där, som vi tror stenhårt på. Så det ska bli kul att se att de börjar jobba här i början på maj faktiskt. Och Tim Frölander har ett förflutet i U16 som tränare. Stämmer bra, så det blir kul för honom att se lite annat också och komma lite högre upp på hierarkin i klubben om man säger så. Och sen har vi ju en damsatsning i Timrå IK. Mm. Jordina Farmer som är huvudtränare blir även heltidsanställd. Hur går det in på deras säsong och det som komma skall? Ja, men det blir jättekul här att vi tar ytterligare nästa kliv. Nu i år hade vi två lag anmälda i seriespel, både i Division 2 och Division 1. Och lyckas mäkta med det. Bara det satt vi inför säsongen och var lite oroliga för. Har vi spelare? Orkar vi med det rent ekonomiskt? Mycket resor och sånt där också. Men det har vi klarat av. Så nu är det jättekul att vi kan ta nästa kliv och skapa en egen sektion av damlaget också. Och där Georgina då blir ytterst ansvarig. Och sen driver man även ett hockeygymnasium för tjejer. Mm, det är superkul också att första året här haft några tjejer som har gått hockeygym. Och vi får in x antal till nästa år så att vi har en perfekt mix med spelare. Det är både härifrån och utifrån det landet också. Så att det är jättekul att det växer och jag tror att det kommer gynna damlaget här i förlängningen också. Och man har haft ett samarbete mellan Sundsvall Hockey när det gäller damhockey. Nu går man över till att enbart ha Timrås regi inom damhockeyn. Ja, precis. Det var väl också ett gemensamt beslut mellan Sundsvall och Timrå. De har ju en kanske bättre flicksatsning än vad vi har haft och den växer sig starkare och det gör det ju här också. Där har vi fortfarande en bit att vandra, men vi har haft flicklag i träning hela säsongen. Så att, nu gäller det att vi klarar det på egna ben också här. Tack så jättemycket. Ja, tack.